Hej och välkomna allesammans till årets bildutställning som har temat Astrid Lindgren 100 år. Det är ju så att i höst är det 100 år sedan hon föddes och ganska snart stod det klart för oss att vi skulle ha det som årets tema, och vi kommer också att fortsätta med Astrid under hösten. En hel månad får vi se vad det mynnar ut i. En del tycker det är svårt och andra tycker det är lätt. Och en del saker har vi glömt att överhuvudtaget var Astrid Lindgren som har gjort. Ulmeskolans barnkör är här och vi hälsar dem välkomna. Och deras gitarrist är sjuk, så nu så blir jag pianist istället. Och sen får vi se hur det går. Och varmt välkomna hit än en gång. Det finns tyvärr inte sockerdricka att få tag på. Om man inte har tänkt långt i förväg kanske. Så det fick bli fruktsoda och Mariekex. Hon satt och sjöng om sin lille katt. Kan du den? Ja.
kanske. Ja, vi får väl se vad det blir. Men nu ska vi inte förhålla det här, nu ska jag komma till saken. Jag ska be att högtidligen nu få inviga den här fina utställningen som ni har gjort här i Kristinehamn till minne av Astrid Lindgrens 100-åriga födelsedag. Ni vet väl om att Astrid Lindgren, det är min mamma, eller? Vet du det? Nej. Mm. Det är det faktiskt. Och det är väldigt konstigt, förstår ni, för under flera år så var jag äldre än min mamma. Och ni vet att det är konstigt. Jag förstår det inte riktigt själv. Men ni vet ju att i sagans värld, och då är det ju så att i Astrid Lindgrens värld också, det är ju allting möjligt, eller hur? Mm. Ja, och då är det ju enkelt egentligen när man tänker efter. Men tillbaka till invigningen här i Kristinehamn. Nu förklarar jag denna fina utställning för öppna. Och jag önskar er alla lycka till. Och jag hoppas att det kommer ännu många, många, många fler besökande. För det är ni väl värda, tycker jag. Vi ger våra barn en applåd. Margareta Karlsson, vad har Astrid Lindgren betytt för dig? Ja, Astrid har betytt väldigt mycket hela mitt liv egentligen. För jag vill minnas, jag är så gammal så att jag var ju med från allra första början. Och jag tror att det här med mästerdetektiven Blomqvist och Rasmus på luffen och det här, det var nog den första jag läste själv. Men sen har jag ju egna barn då som jag har läst upp många sagor för, och sen började de ju läsa själv. Och sen har jag ju spelat teater med mycket Astrid Lindgren också, Emil i Lönneberga, och sen så har ju vi spelat Ronja Rövardotter, och sen har ju Bröderna Lejonhjärta gått här i stan. Så det har ju varit väldigt mycket, och jag gillar det verkligen. Då har ju Astrid haft ett stort hjärta i dig, skulle jag säga. Absolut, och inte minst hennes fina sånger som har fått så fin musik, och framförallt Georg Riedel då, som har betytt mycket också. Och jag tror det betyder enormt mycket för alla barn och vuxna också. Det är det som är så underbart med Astrid, att man kan läsa om de här böckerna även om man är gammal som jag. Och hitta ännu mer saker i boken som man inte såg kanske när man var ung. Vad tror du är som har gjort att Astrid hade sån fantasi och kunde skriva allt det här? Ja, säg det. Det är en gudagåva som... Det är inte många som har den gåvan. Astrid var en utav de få. Men hon var stor, tycker jag. Kan det ha berott på hennes uppväxt att hon fick idéer, att det inte fanns så mycket leksaker och grejer, utan det fick fantisera mer på den tiden? Ja, det är möjligt. Jag tror att man inte
ska kanske mata barn med för mycket som är färdigt, utan jag har ibland en känsla av att min mamma som berättade när de gjorde lagårdar och sånt där med kottar och små stickor som ben, de hade väl så roligt som vi som kanske fick färdiga kor att leka med. Så att många gånger är det ju fantasin som ska vara i rörelse, och faktum är, om jag får vara riktigt fräck och säga det i tv här, så läser jag hellre en bok än att jag ser en film. Därför att då, när jag läser boken, då får jag ha den egna fantasin. Jag blir ibland besviken när jag ser en film, för att jag tycker, nej men så här ska det inte se ut. Det gör det inte i mitt huvud i alla fall. Nej, det är ju alltid svårt att relatera till andres tankesätt. Ja, visst är det det. Och jag tycker att när det gäller litteratur och så, då ska den som läser själv får bestämma hur det ska vara. Tittar vi på teater, tittar vi på film, då är det någon annan som har bestämt, och då får det vara så. Men vi ska också ha möjligheten att själva bilda oss en uppfattning om hur saker och ting är, hur det ser ut. Nu när det är en sån här barnutställning här, för det är många barn som har varit med och gjort den här utställningen, så kommer det vara hela den här månaden då. Tror du att det är en återkommande grej att Astrids verk kommer att komma i utställningen om vi tar om 50 år också? Ja, det skulle förvåna mig. Jag får ju inte vara med och uppleva det, men det skulle förvåna mig om inte Astrid Lindgren lever kvar, för att hon är så pass stor och hon är så känd nu, och jag tror att vi förmedlar det här till alltså de här små barnen förmedlar det till sina barn och så vidare, så det tror jag och det hoppas jag verkligen. Det skulle vara synd annars, verkligen. Så att Astrids 100-årsjubileum firas på det här sättet, det är positivt i dina tankar då? Absolut, och det är bara en början tror jag och hoppas jag. Yeah.
Alla är fina. Alla är fina. Alla är fina. Den. Tycker ni att det är roligt det här att göra Astrid Lindgren-grejer? Ja, det var så. Vad var det roligaste då? Att sjunga upp på kvällen. Ja, men är det inte roligt att rita också? Vi ritar inte precis. Men de här bilderna ni visar bakom er då, som ni hade gjort då? Ja, det gjorde vi ju, fast då hållde vi ute på, liksom, det var lite efter Astrid Lindgren. Jaha. Jag tror det var den dag vi skulle visa upp. Ja. Har ni tränat på många visor? Ja. Har ni mycket sång i skolan då, så att ni tränar på många Astrid-låtar? Ja. Vi har musik på onsdagar. Innan vi slutar. Som vi har idag. Vad tränar ni på då för något? Ja, det är lite olika saker. Majas alfabet och lite sånt där. Ja. Så ibland får vi leka lite. Mm. Vad tycker ni om Astrid Lindgrens grejer? Tycker ni att det är bra det hon har gjort, eller? Ja. Då måste jag ju fråga, vad tycker ni är bäst? Är det Emil eller Pippi, eller vad kan det vara? Mio, Mio. Tycker jag är bäst. Tycker allihop det? Nej. Jag tycker det. Ja, och ni andra, vad tycker ni då? Madicken. Pippi. Tror ni att det kommer många och tittar på de hela grejerna ni har gjort nu då? Ja. Det gör det säkert. Jag vill ut och vina, precis som jag ska vara.